När du läser ställs stora krav på hjärnan. Du måste bland annat behålla uppmärksamheten, det vill säga koncentrera dig på texten, förstå ords betydelse, komma ihåg början av en mening tills du har nått slutet av den och koppla betydelsen till långtidsminnet. Därför är det viktigt att du ger hjärnan de kognitiva resurser som behövs för att den ska klara av att läsa. När du läser riktar du din uppmärksamhet mot texten. Att rikta uppmärksamheten mot texten är detsamma som att välja ut information som du ska fokusera på. Den informationen hamnar i arbetsminnet. Precis som du kan rikta en ficklampas ljuskägla mot utvalda delar kan du rikta din uppmärksamhet mot utvalda delar i omgivningen. Och du kan bara lysa på ett föremål i taget. Om du bara har en text att fokusera på ställs låga krav på den kontrollerade uppmärksamheten. Men när annan information konkurrerar med texten ökar kraven på den. Kanske datorn står på och notiser visar att det finns olästa mejl. Reklam poppar upp på skärmen, mobilen plingar, någon pratar och en dörr öppnas och stängs. Då måste hjärnan välja och rikta uppmärksamheten på ett av föremålen och stänga ute övriga distraktioner. När du läser landar texten först i arbetsminnet. Det är också arbetsminnet som styr den kontrollerade uppmärksamheten och hjälper till att komma ihåg vad du ska koncentrera dig på. Många distraktioner äter tyvärr av arbetsminnet som har en begränsad kapacitet. Det är knappast en nyhet att det är svårare att läsa när du distraheras. Faktum är att ju svårare text du läser, desto lättare störs av distraktioner. Det beror på att en text med långa meningar och svåra ord kräver mer av arbetsminnet och därmed finns mindre kraft kvar att stänga ute distraktioner. Därför är det av största vikt att skapa en miljö utan distraktioner när du ska läsa svåra texter. Om du har distraktioner runt dig när du läser tar läsningen längre tid och du missar lätt information i texten. Det kan ta ända upp till 20 minuter att återfå fokus i läsningen. Du slösar av din begränsade hjärnkraft genom att flytta ficklampan mellan texten och olika distraktioner. Så kom ihåg, du minns bara det du uppmärksammar.